Jag heter Sandra Åhman och jag jobbar på Stockholms Kvinnohistoriska som producent. Och Stockholms Kvinnohistoriska historielektioner, som ni säkert redan vet, ger aktuella debatter en historisk kontext. Tillsammans med landets främsta forskare och experter så får du den livsnödvändiga baskunskapen på ungefär en timme. Helt utan pekpinnar. Och du behöver inga förkunskaper för att lyssna. Och för er som inte känner till Stockholms Kvinnohistoriska sedan tidigare, så är vi ett innovativt museum, ganska annorlunda. Vi har ingen egen permanent byggnad. Istället så dyker vi upp runt om i staden, både i de digitala och offentliga rummen, ofta i armkrok med andra. Vi dyker upp på andra museer, konsthallar, nattklubbar, ute på gatorna, parker. Kvinnohistorien är liksom lite för stor för att rymmas inom fyra väggar. Och idag så ska vi få, som sagt, lära oss mer om porrens historia tillsammans med Klara Arnberg, som är docent i ekonomisk historia, som jag snart kommer välkomna upp på scenen. Lite praktisk information under själva historielektionen. Dyker upp frågor under tiden så välkomnas de varmt. Så de kan ni skriva under Q&A som ni hittar längre ner till höger, tror jag det är. Så kommer vi plocka upp några av frågorna mot slutet. Vill ni veta mer om Stockholms Kvinnohistoriska så kan ni gå in på vår hemsida, kvinnohistoriska.se. Ni kan också följa oss på Instagram, Facebook. Då söker ni på Kvinnohistoriska så dyker vi upp där. Där kan ni läsa mer om oss och våra kommande evenemang och det vi kommer hitta på under hösten, men också våra stora satsningar. Kika in vår podd Kvinnans plats. Vi släppte ett sprillans nytt avsnitt senast igår om Greta Beckus bland annat. Men nu tror jag att de flesta har trillat in och därför vill jag varmt välkomna Klara Arnberg upp på scenen. Där. Välkommen Klara. Tack, nu kom solen in också, så himla härligt. Jag ska börja med att dela min skärm. Jag gör det. Vi kommer igång. Sådär. Nu försvinner jag nu. Vi ses snart. Gör det. Tack snälla för att jag fick komma hit. Det här känns jättefint och roligt. Och jag kommer då hålla en historielektion om pornografins historia och jag kommer fokusera på svenskt 1900-tal, men jag har också jag har forskat om det här väldigt länge, så det finns så mycket som jag skulle vilja säga och allt ryms förstås inte inom en timme, så därför har jag plockat ut det som handlar om kvinnor och om Stockholm i första hand. Och om man vill veta mer så finns det då två stycken böcker som jag har skrivit, och sen har jag skrivit mycket annat också, men de här två är, den till vänster då är min avhandling från 2010 som handlar om den pornografiska pressen, alltså porrtidningar 1950-1980, och sen nu med anledning av att det är 50 år sedan pornografin avreglerades i Sverige, alltså blev laglig, så har jag tillsammans med Maria Larsson, Tommy Gustafsson och Elisabeth Björklund skrivit den högra boken Såra tukt och sedlighet, 100 år av pornografi i Sverige. Så där sträcker vi ut den här tidsperioden, och då handlar det ju då inte bara om tidningar utan också om film och lite annat. Och fokus i min forskning, i den här föreläsningen och i den nya boken då som kommer 8 oktober, så försöker jag liksom förstå fenomenet pornografi mer som ett samhälleligt fenomen än att bara ha perspektivet som liksom är ganska vanligt i en samtida debatt och så, som också kommer igen under många debatter, att man liksom tenderar att tänka på pornografi som antingen frigörande eller förtryckande. Och pornografin har förstås haft, eller den har haft båda de här egenskaperna under den 100-årsperiod som vi tittar på, och det
som man alltid ska fråga sig, för vem är det frigörande eller förtryckande? Så att jag vill liksom börja lite där, att gå bortom den uppdelningen och försöka liksom närma oss det här fenomenet mer historiskt. Och man kan ju börja med att liksom tänka kring vad är pornografi? Och idag kommer jag utgå ifrån en definition som är historisk, det vill säga det som människor har betraktat som pornografi historiskt, det betraktar jag också som pornografi. Så att det är det som människor har betraktat som pornografi som vi kommer att diskutera här idag och som jag kommer berätta om. Och man kan ju säga att liksom, det här året har ju blivit ett slags jubileumsår eftersom det är 100 år sedan den allmänna rösträtten och framförallt kvinnor då fick rösträtt. Och det här jubileet har vi liksom tänkt på. Det här är någon slags lite mindre uppmärksammat jubileum och kanske tveksamt om det är någonting som man ska fira. Men vi har i alla fall velat uppmärksamma det här nu. Om man går tillbaks 100 år eller till och med lite mer, ni ser den tidningen som är här till vänster, är från 1911, så fanns pornografi på lite olika sätt. Dels fanns det den här typen av tidningar. Ni kan se på den här att det heter så här bojkottsnummer, och det har den här getingen, heter ju tidningen då, och då är den här getingkvinnan som ska föreställa tidningen, och sen ser ni på den här arga tanten med blixtrar, så är det pressen. Så att det här är ju liksom också ett statement. Den här tidningen är väldigt, liksom, det är typiskt en sån tidning som ses som pornografi. Och genom då det här bojkottsvapnet så är det så att pressen försöker att få bort den här tidningen från marknaden. Och det gör de liksom genom att säga till butiker till exempel att säljer ni getingen, då får ni inte sälja vår tidning, och då går pressen samman och så. Och det här är någonting som kommer igen historiskt, att marknadens aktörer har varit väldigt liksom engagerade i att få bort, så man sätter liksom marknadsgränser för vad pornografin kan, vad som betraktas som pornografi och hur den begränsas. Så det där är ett sådant exempel hur det kunde se ut. Men sen har vi också det här nykterhetshuset i Gimo, eller Gimo heter det. Och där visades det pornografisk film, så då hade man en vanlig visning av film och sen så visades det pornografisk film efteråt. Och anledningen till att vi vet det är förstås att de åkte fast. Och i de här liksom, vittnesskildringarna efteråt när polisen dagar upp det här, då finns det ett utdrag då som säger så här: den film som förevisades hade utvisat män och kvinnor som utövar könsumgänge med varandra, även som att därefter 2 nakna kvinnor, av vilka den ena spänt på sig en apparat liknande mannens könsorgan, varefter de båda kvinnorna haft samlag med varandra. Och vid ett tillfälle så hade han som förevisade den här filmen då ropat: skratta nu gubbar, men publiken hade hållit sig tyst. Och vad jag vill visa med det är att filmer som fanns här då, den här filmen var från 1921, där fanns det också det som kanske vi har kommit att betrakta som pornografi nu, det vill säga det sexuellt explicita. Det fanns inte i den här tidningen Getingen till exempel. Och sen här nere så ser vi det som brukar kallas för franska kort, det vill säga vykort som hade pornografiska motiv och som också var någonting som fanns på marknaden. Det fanns långt tidigare också och köptes och såldes, men kanske inte lika ofta då skickades med posten som andra vykort. Så att här ser vi olika medieformer leva liksom sida vid sida. Och det finns, pornografi är förbjudet, men det finns ändå. Och den här getingen då ligger på gränsen. Så det säljs öppet först, blir ifrågasatt, bojkottas och försvinner från marknaden. Här är
två exempel från 1920-talet. Och här kan man också se hur tidningarna, alltså dels har den här lite exotifierande och sexualiserade skildringar, men också när man skildrar det som är till vänster då, när man skildrar homosexualitet, så behandlas det både kittlande och avståndstagande. Och så gör man också med prostitution. Så man beskriver det väldigt detaljerat, men är noga med att sen ta avstånd från det. Och till exempel de här tidningarna då, de beskrev hur fruktansvärt hemskt det är, hur samhällets olycksbarn utnyttjas av de rika i prostitution till exempel. Och så beskrev man hur hemskt det var och hur utnyttjade olika kvinnor var. Men sen beskrev man också väldigt noga vart man kunde köpa sex. Så det finns den här dubbelheten att man fördömer det som man ser som osedligt. Mycket diskussioner också kring hur hemskt det är med pornografi. Så man betraktar sig liksom inte riktigt själv som det pornografiska, men det finns där hela tiden. Så här kunde det se ut. Och det här är precis samma sak händer med den här då, till exempel Caius Gasset, som är till höger. Att man går samman och bojkottar den här. Och då är det både butiker, så till exempel Tobaksförbundet, föreningen, de säger så här, om man säljer Caius Gasset, då blir man utesluten ur förbundet till exempel. Och pressen gör precis på samma sätt. Säljer ni de här tidningarna, då kan ni inte också sälja till exempel Dagens Nyheter. Så det finns den där, och då pratar man om den här liksom marknadens självreglering. Så marknaden själv ser till att det finns gränser. De här blev också åtalade, men ofta var det så att en tidning kunde till exempel vara laglig, men ändå inte kunna säljas eftersom liksom marknadskanalerna var stängda för den. Så det var så som det funkade. Och här, precis. Och man kan också se hur många folkrörelser engagerar sig. Här är ju till exempel ett upprop från ABF, alltså Arbetarnas Bildningsförbund, där man liksom skrider till kamp mot vad man betraktar som smutslitteraturen. Och det är både litteratur och sexualupplysning delvis, eller en viss typ av sexualupplysning som man är emot. Och ni ser här också, jag tycker den här affischen är så himla fin med de här brinnande böckerna på sidan och den här hästen då som rider till storms till kamp mot smutslitteraturen. Och att man då tänker sig att det är just arbetarnas är också väldigt, liksom, strider mot arbetarrörelsens ideal. Och här kan man också liksom stanna upp lite grann. För att tillgången till pornografi under den här tiden är väldigt begränsat utifrån klass och utifrån kön och också ålder. Och det man är orolig för, det är att ungdomar och kvinnor, men också arbetare, ska ha tillgång till det här. För man ser deras sinnen som svagare, att de kan påverkas mer av pornografin. Och vid den här filmvisningen till exempel som jag pratade om tidigare, så det var lite av ett undantag. För det är svårt att veta hur pass vanligt det var att man visade det på det sättet. Men ganska vanligt var att man visade det i stängda sammanhang och i privata utrymmen. Och då är det ju förstås, var ju lättare att kunna göra det ostört av polisen om man gör det i en hemmamiljö än om man hyr ett nykterhetshus till exempel. Så där kan man ju säga att liksom, den här tillgången på pornografi är väldigt klasskodad. Och när den här liksom, pornografin sprider sig och liksom får en slags demokratisering, så blir det också väldigt uppfattas som väldigt problematiskt. Men det man kan säga om de här första tidningarna som kommer och så, det är ju att det är inte särskilt många, och när de liksom tangerar den här gränsen för det acceptabla, så slås de ner av de här liksom marknadens olika aktörer ganska effektivt. Så många av de här blir ganska kortlivade.
Och om man lite raskt då sträcker sig till efter kriget, för under kriget så är det en del så här åtal och så, men det är liksom inte någonting, pornografin diskuteras inte jättemycket, det finns, det liksom flyter på ganska mycket, men efter kriget så händer det ganska mycket. Och dels är det ju så att, jag menar, det blir en stark högkonjunktur, människor har mer pengar att röra sig med och mer fritid, så det finns liksom den här typen av konsumtion, liksom annan konsumtion ökar. Och där kan man se två parallella ganska spännande utvecklingslinjer. Och dels är ju det den svenska synden som vi ser här till vänster. Det här är ju Sommaren med Monica, fast den liksom lite så här en version i USA då. Där man liksom porträtterar den svenska kvinnliga heterosexualiteten. Och det här är ju en av flera sådana filmer där den här liksom bilden av svenska kvinnor sprids. Och en annan viktig sak är att de här liksom sextidningarna eller halvt porrtidningarna, för de finns på marknaden, ibland blir de åtalade, ibland blir de stoppade av distributionen. Men frågan är om man ska betrakta dem som porrtidningar, det spelar ingen roll. Här kommer en ny aktör in på marknaden, nämligen Kurt Håsson. Han har varit tidigare arbetat med andra sådana här tidningar, men startar sitt eget förlag här, och de här tidningarna blir större och större, så det blir liksom, det blir en aktör och spel, eller en viktig aktör här, och de här tidningarna sprids allt mer. Och en sak som jag tycker är viktig att förstå när det gäller konsumtionen av pornografi är ju liksom, hur köpte man det? Hur fick man tillgång till det? För där kan man ju se att så här, dels så finns det ju den här, ja, men om det är totalt förbjudet och att man liksom har tillgång till de här slutna rummen där man kan köpa pornografi eller där man kan se pornografi. Men sen finns det ju också det här liksom, ja, men hur pass hög tröskel är det in till en porrbutik till exempel? Och här kan man ju se, det här är från 1958, det här är en vanlig tobaksaffär. Och här ser man att Kvick till exempel, som hon har här på en av löpsedlarna, det är en sån tidning som betraktades som pornografisk vid olika tillfällen. Så man kunde liksom köpa någon slags pornografi på vanliga tobaksbutiker. Sen kanske det ändå var jobbigare att fråga om det för vissa än för andra, men det liksom, det fanns den här typen av tidningar, och ofta när man gjorde också sådana här liksom löpsedlar eller skyltade mer i skyltfönster och så sågs det som problematiskt. Och här, om man tittar på, under efterkrigstiden så var det ju så att det fanns ett monopol på tidningsdistribution som var Pressbyrån. Alltså de kiosker som vi känner som Pressbyrån idag var en distributionsfirma. Och de hade en nämnd som hette Pressens rådgivande nämnd. Och där kunde man åka fast och då blev man stoppad från distribution. Och det var liksom en väldigt viktig tröskel. Så där hade vi igen det här. Tidningen kunde vara laglig, men man kunde ändå liksom stoppas distributionsvägen. Men den här liksom, det här förändras delvis genom att konsumtionen förflyttas delvis från de här liksom, för på vanliga biografer så visades ju förstås de här liksom svenska syndenfilmerna under 50-talet, men under 60-talet så är det så att vissa biografer specialiserar sig på just, här är det ju också så att det finns en filmcensur, men, så att man kan kanske säga sexfilm då. Men som ni ser här, det här är på Klara Norra Kyrkogata som sen kommer bli en sån här porrstråk. Här är det ju liksom ingen tvekan om vad det är för sorts film som visas. Ni ser de här kvinnorna på balustraden ovanför, flaggorna som hänger ner, det vill säga man lockade kanske turister från olika länder.
Och sen står det ju också, Hollywood heter själva biografen, men nonstop. Och det betyder att man visade kortare sexfilmer än liksom nonstop, alltså efter varandra. Och då hade man ett enhetspris, så för ett pris så kunde man gå in och så stannade man så länge man behövde. Och det här är ju ett resultat delvis av televisionen. För att det fanns ju jättemycket biografer och det var så man såg film. Och sen slog det tv igenom och då var det ju många, förstås blev det högre konkurrens mellan biograferna. Så det här var ju ett sätt för en del biografer att överleva helt enkelt, att man gick över till sexfilm. Vi rasslar iväg i tiden. Jag brukar säga att 1965 är en sån här liksom år där saker förändras väldigt tydligt. Och det är tre olika saker, och de ser ni här i bild, som händer under den här, just det här året. Och sen får liksom, det gör på något sätt att historien lite tippar över mot att pornografin blir någonting annat. Så dels är den här Kärlek 1 som är en novellsamling med Bengt Anderberg som redaktör. Och den, det var ju bara text, men det den gjorde var att man ansåg att den hade brutit det som kallades för ordvallen. Så det som sen kom att kallas runda ord användes i den här, i de här novellerna. Så att man pratade, liksom, på den här tiden pratade man om liksom sexvallen på film, ordvallen i text. Så det handlade om så här, vad kunde man visa i text och i film. Och här har vi den här liksom dragkampen mellan dels det totalt pornografiska och dels det här mer finkulturella. För Bengt Anderberg var liksom en kulturpersonlighet som i och för sig ofta var ifrågasatt, men ändå en person som hade den här liksom, så kanske att man liksom inte gick in med rättsliga åtgärder i det här fallet var kanske inte så konstigt, för det ansågs som konst delvis. Men eftersom det kunde passera så tänkte man inom porrtidningarna till exempel då, att ja, men det här betyder grönt ljus. Och det man också gör, som kanske är ännu viktigare, det är att man tillsätter den här utredningen som sen kommer heta Yttrandefrihetens gränser. Och där utredningen och kommittén, de får i uppdrag att utreda ifall man kan i princip ha en obegränsad tryck- och yttrandefrihet. Så det är det man sätts i uppdrag att försöka att utreda. Och sen den tredje saken är att det kommer in en ytterligare aktör på marknaden, Bert Miltons Private. Och som ni ser på den här tidningen, jag vet inte hur mycket ni kan se, men så dels så gör man liksom, man kapitaliserar på den svenska synden. Så man liksom, sloganen uppe är ju liksom svenska flickor, och så har man det på olika språk. Så det är text på olika språk, så man vänder sig direkt till den utländska marknaden, men också till turister i Sverige. Och sen är det också så att Bert Milton fotograferar själv. Så tidigare har man köpt in fotografier utomlands ifrån, men här är det så att det är egna fotografier så att säga. Och han utmanar den här lagstiftningen väldigt tufft. Det som jag ska säga också är att den här yttrandefrihetens gränser, det den kommer fram till är att man skulle kunna ta bort den här lagstiftningen som heter sårande av tukt och sedlighet. Men de vill behålla en yttersta gräns. För de säger så här, ja, men om man tar bort lagstiftningen, om man legaliserar pornografi totalt, då vet vi inte hur den här marknaden skulle kunna utvecklas. Så det som de kallar då för vanlig sexualitet, det bör man inte reglera i lag. Men däremot, våldspornografi och barnpornografi, om det börjar att bli åt det hållet, då behöver man en extra hållhake i lagstiftningen kvar. Så det är vad de förordade. Och under tiden, medan den här utredningen sitter,
så ändras, alltså den tillsätts 1965 och publiceras 1969. Så de arbetar ju under den här perioden, och under den tiden så förändras pornografin ganska mycket. Men också den svenska synden. Så från att man har diskuterat ganska mycket då, hur det ser ut i Sverige, om Sverige, liksom, om man har andra sexualnormer i Sverige, det är väldigt kopplat till kalla kriget, där man tänker sig att Sverige är ett socialistiskt land och därför, och också ett sekulariserat land, och därför tror man att pornografin skulle vara, eller att sexualiteten och sexualnormerna skulle vara annorlunda i Sverige. Så det finns väldigt mycket reportage kring det, och man diskuterar det väldigt mycket. Men allt mer så börjar man också diskutera den svenska pornografin. Och här är ju till exempel den svenska justitieministern Herman Kling är intervjuad av New York Times. Om vi tittar här vad det är han säger. Då säger han så här: om människor vill köpa pornografi, varför skulle de inte få det? Varför ska jag vara den som ska bestämma vad de ska kunna få se? Så att redan här så ser man en ganska tydligt ställningstagande från de svenska ministrarna, och också om man tittar på intervjuer med Olof Palme, han är ju inte en statsminister här, men inför att han ska bli det, så kan man också se att man har den här ganska avslappnande synen kring sexualitet och kring pornografi, och man får väldigt mycket frågor kring det också. Och det har ju att göra med att pornografi också importeras till USA. Så att, och kvällstidningarna älskar ju att skriva om det här förstås, för det är liksom lösnummer grej, absolut. Så att de skriver ju om hur kungen har fått ta emot brev från oroade föräldrar i USA till exempel. Och så att det finns den här, och samtidigt så finns det ju en oro för hur ska bilden av Sverige påverkas av all den här pornografin. Men på något sätt så är det som att man tar till sig den här frågan och säger så här: ja, men i ert land har ni dubbelmoral, men här har vi jämställdhet, så det behövs ingen pornografi för våra ungdomar, men era ungdomar. Så det finns liksom, det finns en väldigt annorlunda syn faktiskt på pornografi och på sexualitet här, som är ganska spännande att läsa om. Här är också några exempel på vad som händer. Och det som är gemensamt för de här tre tidningarna är att de är utgivna av kvinnor. Det var inte helt ovanligt att kvinnor gav ut pornografiska och halvpornografiska tidningar. Så att den här liksom idén om att pornografi är av män och för män, den stämmer delvis. Det var ju mycket vanligare att det var män som gav ut porrtidningarna än att det var kvinnor. Men kvinnor fanns där. Jag har gjort en där, jag älskar att hålla på och mäta grejer, så att jag har också mätt det. Och det är ju, var ju vanligare att vara förläggare för en porrtidning. Alltså andelen kvinnor där var högre än för vanliga tidningar. Så det kan man ju verkligen diskutera. Och så liksom, ja, men var de verkligen annorlunda? Men en tidskrift som var annorlunda, det är den här Expedition 66. Och den lanserades som den första sextidningen för kvinnor. Och den var ganska radikal. Och liksom anledningen till att hela den här saken förändras är ju i grunden, alltså en viktig del åtminstone, är ju liksom en förändring i idéerna kring sexualitet. Så det är ju en liksom sexliberala vindar som blåser under mitten av 60-talet, åtminstone under 60. Och hon som ger ut den här Expedition 66, Nina Steen, hon var en av dem som argumenterade, eller det är alltid svårt att sätta en etikett på folk, men hon var i alla fall väldigt engagerad i pornografidebatten, vilket inte många andra kvinnor var. Så på till exempel på konferensen Sex och samhälle i Stockholm 1964, då sa hon så här, som jag tycker är ganska intressant: vi håller på att bygga upp en ny sexuell syn, men det får inte bli en manlig syn. Och då kritiserar hon andra samtida sexualpolitiska debattörer. Och då säger de så här: i deras böcker så utgår de från mannen som människostandard.
Och att konsekvensen av det här synsättet var att kvinnornas sexuella behov hade blivit underställda mannens. Kvinnors och barns utsatthet för mäns sexuella aggressioner hade kommit i andra hand och blivit ett hinder för att kvinnor skulle kunna utveckla sin subjektiva sexualitet. Så här är det liksom att hon har en ganska så här liksom positiv sexualsyn på ett sätt. Men hon ser också de här liksom, att ha den här typen av liksom maktanalys utifrån kön var väldigt ovanligt. Och jag skulle nog säga att hon är ju en liksom föregångare där, men också om man läser den här Expedition 66, så den har många olika sidor, men den har ju också liksom den här lite mer queera slagsidan som är intressant. Men hon säger också så här, att kvinnor är fortfarande schackpjäser som mannen dirigerat efter eget behag. Det manliga resonemanget, visa din självständighet, våga göra som jag vill, måste genomskådas, skrev hon till exempel. Så det är ju liksom, det är verkligen ett tips att läsa den lite grann om man får tag på ett exemplar. Och sen ska jag säga någonting om den här ögat som ni har till höger. Hon som hade den, hon blev stoppad av pressens rådgivande nämnd. Så distributionen av den blev stoppad. Och det hon gjorde då, det var att gå samman med Kurt Håsson och en rad andra. Och ordna med egen distribution. Och det gjorde att man kunde utmana lagstiftningen direkt. Så politiken ville ofta att det här skulle lösas marknadsmässigt. Och det var ju via pressens rådgivande nämnd. Så om man kunde kringgå den regleringen så blev det mycket svårare. Och det man gör, man upptäcker ju det här. Att det kommer superduper mycket tidningar på marknaden. Så trots att man har tillsatt den här utredningen som ska utreda ifall man kanske kan ta bort den här lagstiftningen. Så gör man så här, att det blir en porrazzia. Man åtalar oerhört mycket utgivare av porrtidningar. Och här ser ni ju mot utländska porrtidningar i den här röda stapeln och mot svenska den gula stapeln. Så ni ser ju, har ju varit lite åtal tidigare, 50- och 60-talet, men det är ju liksom ingenting mot vad som hände 67, 68, 69. Och den huvudpersonen, eller en som är väldigt engagerad i den här debatten, är förläggaren Sven Lindskog. Och hans tidning som heter Orgasm nummer 1, när den blir föremål för åtal, då går han upp till någon av de här myndighetspersonerna med en bunt liknande tidningar och säger, varför ska inte de här åtalas också? Och då sätts det här igång. Så att det är ju liksom hundratals tidningar som blir föremål för åtal. Och det här är ju också något som kvällspressen skriver väldigt mycket om, såklart, för de tycker det är spännande. Men samtidigt när de också rapporterar om det, så är det ju ändå så där, så att man bara, det är lite skrattretande också. Där nere till höger så ser ni en polisman med sin lilla påse gå och kolla i olika butiker om de har en tidning som heter Parlek, som han letar efter. Så att det finns ju det där. Och sen så ser ni här till vänster, där nere, de här två olika högarna. Då ser ni till vänster, den lilla högen, det är sådana som blir distribuerade av Pressbyrån. Den stora högen är de som har egen distribution. Så här ser man ju att det här precis har slagit igenom oerhört stort under tiden som den här utredningen sitter. Här har vi en kvinna som driver en butik på Klara Norra Kyrkogata som har börjat bli då Stockholms porrstråk. Och då säger hon så här, ja, jag tittar aldrig i tidningarna, jag tittar bara i kassan också. En entreprenörskvinna från den tiden, helt enkelt. Och hon säger också så där, när den här polisen med sin lilla kasse kommer och han frågar, har ni Parlek här? Bara, ja, ta skiten bara, det är rena kalankan. Ungefär som att, har du inte sett värre än så här? Så att det finns liksom kvinnor som ger ut porrtidningar, som säljer porrtidningar och framförallt förstås också som är med som modeller eller aktörer i de här tidningarna och i filmer som är samtida. Och i de här butikerna så kunde man också se på film. Så att de hade filmvisningar, ofta striptease också. Så att det finns den här liksom
blandningen där film och tidningar och också så här sexleksaker och sånt lever ganska parallellt. Här är en annan butik och då kan man se att här, under den här perioden så är det också så att det är såna här butiker som är specialiserade på pornografi, de växer upp fram i hela staden under den här perioden. Och här är Katarina Barngata 66 och den här ägdes av tre män, tror jag att det var, som hade flera olika, liksom drev flera olika sådana här i staden. Små butiker med striptease och tidningsförsäljning. Och här kan man också se så här, i någon av de artiklarna jag har sett om just den här, så är det så här, ja, den är stängd just nu för att striptease-dansösen är sjuk. Och det visar också att det kanske bara var en kvinna som i praktiken drev den här, som sålde tidningar och sen hade striptease också. Här är från Klara Norra Kyrkogata där man kan se också, och det här är från 70-talet, och jag kommer till det, vad som handlar om lite oordning, men där kan man också se hur skyltfönstren ser ut. Så liksom, det här betyder ju att sexualiseringen av det offentliga rummet var helt annorlunda än hur det ser ut nu. Och sen är det ju också så att de här porrtidningskungarna, Bert Milton, Kurt Håsson, de engagerar sig väldigt mycket i pornografifrågan. Så här är det till exempel, säger i alla fall Bert Milton, är den första bilden på penetrerande sex i en porrtidning i Sverige. Och då säger han ju också, att ni har texten där uppe, att liksom, ja, men hur kan man visa de här andra tre hemska bilderna? Det finns bara en som visar ett normalt mänskligt beteende utan hat och hämnd. Och det är inget prov på den svenska synden, utan det är bara vanlig vettighet och ärlighet, något sånt står det. Och sen har det Leif Silbersky då som engagerar sig i debatten också. Han försvarar flera av de här porrtidningsutgivarna och påpekar hur dålig den här lagstiftningen är. Och det man gör, som jag sa tidigare, den här utredningen kommer fram till att det måste finnas en yttersta gräns. Men det är inte det som man föreslår, utan man föreslår en helt avreglerad tryck- och yttrandefrihet. Och det man säger är så här att om det inte finns bevis för att det här är skadligt, då finns det ingen anledning att ha en sån här lagstiftning. Och sexualbrott som skedde i produktionen, det vill säga det som den här utredningen pekade på skulle kunna ske, det tänkte man att säga att det ska regleras i brottsbalken, inte i tryckfrihetsförordningen. Men det som, och man kan liksom inte lagstifta bort dålig smak och tarvligheter, det vill säga det man hade väldigt mycket fokus på, just konsumtionen av pornografi. Men det man gör istället är att man sätter till ett skyltningsförbud. Så den som vill konsumera pornografi ska kunna göra det. Den som inte vill det ska också kunna slippa. Men som ni såg här, så här ser det ut i skyltfönstren. Så det finns ju uppenbart, det fanns ju även efteråt uppenbart så att pornografi fanns väldigt mycket i skyltfönstren fastän det var förbjudet. Och så småningom så blir de här också åtalade och så. Men väldigt länge så är det så att man låter också dem hållas ganska mycket. Men det är inte bara i det offentliga rummet, det är också i kvällstidningarna som jag har varit inne lite på förut. Men här annonserar ju de här butikerna och showerna och så helt öppet. Så det blir ju mer och mer den här typen av porrklubbar, också sexklubbar där man liksom har samlag på scen och sånt där. Alltså det är helt en ganska oreglerad bransch det här. Och får ju väldigt mycket skjuts av att man också kan annonsera rätt ut i pressen. Och det här blir ju så småningom mycket protester kring, och så småningom så tar man bort den här typen av annonser. Men det är bara för att ni ska se. Och självklart har jag också ägnat mycket tid att göra en karta över. Det här är liksom alla porrklubbar och butiker och biografer som fanns under 70-talet som jag har kunnat hitta, och så har jag pluppat ut dem på kartan. Och det är lite missvisande, för ni ser att det är väldigt, väldigt många. Och det var ju så att det här var en del av liksom vardagen ganska mycket med de här klubbarna och butikerna. Och många hade skyltfönster där man såg
väldigt mycket. De satte små guldhjärtan och så för själva könsorganen för att man, de skulle kunna passera lagen. Men de har inte funnits exakt samtidigt alla de här, men de är, under 70-talet så har alla funnits. Och kanske ställer ni frågan nu så här, ja, men är inte det här en ganska liksom heteronormativ historia? Och det kom ju också den här typen av tidningar som kommer under 70-talet. Tidigare så är det så att det har funnits bilder på män också i de heterosexuella tidningarna. Om jag nu hittar rätt. Precis, och Kurt Håsson skrev till exempel, eller sa till exempel så här i en intervju, för i hans tidning Piff så fanns det också bilder på män. Då säger han så här: jag brukar låta folk tro att vi har dem för kvinnornas skull, men den tanken har vi aldrig haft. De bilderna har vi enbart för de homosexuella männens skull. Kvinnorna vill inte se bilder av män, de vill känna, säger han då, 1967. Så det finns den där liksom, vetskapen om att man har den det här lite dubbla maskulina men dubbla publiken. Men sen här blir det liksom mer specialiserat. Men sen är det ju också så att Revolt till exempel, det är egentligen inte i första hand kanske eller det är inte i första hand en pornografisk tidning, men den blir behandlad så av annonsörer, av de här distributörer och så. Så det är också en intressant förändring, och där jag har tyckt också att det har varit väldigt spännande att se liksom, var går gränsen för det som har betraktats som okej på marknaden och inte okej. Och där kan man se en stor skillnad mellan samkönat och olikkönat sexualitet helt enkelt. Det fanns också, jag ska inte prata jättelänge till, det är ju tiden rasslar iväg, men det finns ju också alltså olika sätt att göra motstånd mot pornografi. Och väldigt länge har det funnits dels här ABF-sättet att resonera. Liksom, där man har en slags bildningsideal. Men sen har det förstås också under hela den här tiden finns ett starkt kristet motstånd. Och de har verkligen, de kraftsamlar verkligen också under 60- och 70-talet och gör många så här aktioner mot pornografi. Här har vi en kvinna som har väldigt liksom starkt konservativt och kristna argument. Hon kallar sig för porrens fiende nummer ett. Hon river ner massa löpsedlar och blir hämtad av polis och sådär. Och ordnar porrbränningar och så. Så det finns den typen av motstånd. Men det finns också, nu ska jag inte gå in på den här historien för då kommer vi fastna där. Men här är en mamma som letar efter sin dotter säljer sex. Och då kastar hon stenar in i skyltfönstren och då som invirade med den här lappen. Sluta med affärerna annars, bara en mor men underskatta mig inte. Och det här kan man liksom koppla ihop till den här mer feministiska motståndet mot pornografi. Som blir, alltså feminister har i stort, alltså jag pratade om Nina Estin förr som var ju liksom en av dem som är ett undantag. Men det är också så att den här mer organiserade feminismen, deras motstånd mot pornografin blir mycket, mycket starkare i slutet av 70-talet. Och då är det så också att de anmäler de här skyltfönstren och så och får mer och mer genomslag. Så det är den här, om man förut har tänkt sig att så här, den gamla generationen, ja de tycker att det är hemskt med pornografi, men nu är det nya tider och så. Det gick inte, det argumentet funkar inte när det är unga feminister som går ut och protesterar på gatorna och sprutar lim i nyckelhålen, tar sig in på porrklubbar och gör liksom aktivt motstånd på plats och så. Och vi har flera sådana exempel i boken. Och då är det ju både Grupp 8 till exempel och Lesbisk front. Så här har vi liksom, om lesbiska är ganska osynliga i pornografihistorien förutom om man tittar i porrtidningarna där de finns, det fanns ju redan i mitt första exempel, men där är mer att man gör en liksom man kan ju fråga sig om det är liksom det är så här staged liksom, alltså att det är skildrad lesbisk kärlek, men frågan är om lesbiska finns med på liksom i egen sak.
Men här finns de ju där helt enkelt. Och här kan man också se Hans Nestrius som har varit en sån här sexliberal. Han går på Klara Norra Kyrkogata och skäms. Så det här liksom, det utspelar sig väldigt mycket. I Stockholm så utspelar sig väldigt mycket på Klara Norra Kyrkogata som blir en slags symbol här för det här. Men det som händer i Stockholm är att liksom staden kraftsamlar mot de här porrbutikerna. Och här ser ni en porrbutik som ska stängas, allt ska bort. Så att man kraftsamlar mot det. Alla porrbutiker på Klara Norra Kyrkogata försvinner så småningom. Alla, och det blir lagstiftning mot de här arena sexklubbarna och så. Men man får ju också väldigt mycket hjälp av de tekniska förändringarna när videon får sitt genomslag. Och det man kan säga där är ju att porren flyttar ju hem då på ett sätt. Man kan titta på pornografi hemma, vilket man inte har kunnat tidigare. Förutom tidningar har man kunnat ta hem, men film har man inte kunnat se hemma. Förutom de här liksom, smalfilmskamerorna och så. Men det är bara en sanning med modifikation för ganska mycket porr. Man tittade på det på samma sätt, det vill säga små bås på de här porrbutikerna och så. Men det blir liksom, marknaden förändras delvis. Så de här, och det som händer med skyltfönstren är att de blir svarta. De blir svarta istället. Och det kan man också argumentera för att det är en slags skyltning i sig. Alltså dels skyltar ger ett budskap ut till konsumenterna om att det är något förbjudet som sker där bakom. Ändå så att säga. Det var det jag hade att säga. Det finns jättemycket mer att säga kring det här, men jag slutar där och ser ifall det finns frågor. Då ska vi se. Tusen tack, Klara. Tack själv. Ja, nu ska vi se här. Där. Så mycket jag inte visste om. Verkligen. Framförallt hur det liksom har, ja, men hur det har gått fram och tillbaka över tid. Själva diskussionen. Det har rullat in frågor från publiken som jag tänkte. Jag har plockat ut några. Så jag kör och så ser vi om det går att svara. Och då har vi här, fanns det biografer runt om i Sverige som visade pornografisk film eller var det mest i Stockholm? Det fanns på jättemånga olika ställen och grejen är att vi kanske, jag menar, jag vet inte exakt överallt, men jag menar det fanns ju, troligen fanns det nog överallt. Det man kan se på de här klubbarna och så är ju att det fanns överallt, och på landsbygden också, och i de här gränsområdena, Svinesund och sådär, där fanns det ju ganska mycket, för det fanns en ganska mycket stor, alltså Sverige var ju andra landet i världen att legalisera pornografi, så det var ju liksom, människor kom från andra länder för att, både på grund av svenska synden kanske, och annat också. Då var den här, jag tolkade det som att porren blev grövre från 60-talet. Idag pratar man ju mycket om porrens skadeverkningar. Har porren alltid skadat eller finns det någon koppling mellan att den blev grövre? Alltså, jag kan inte säga om pornografin är skadlig eller inte, men det är inte liksom, den typen av kompetens har inte jag. Men det man kan säga är ju att, jag vet inte, det beror på vad man menar med grov. Alltså det där är jättesvårt att säga vad som är grovt och inte. Alltså jag menar, som jag sa i början, så jag menar, sexuellt explicit pornografi har funnits hela tiden och det har funnits våldspornografi hela tiden också. Så jag menar, men jag menar, den pornografi som har varit tillgänglig, det som händer under 70-talet är ju dels att det kommer ganska mycket barnpornografi och ganska mycket liksom mer sadistisk pornografi, om man nu tänker att det är det grova så att säga. Och sen också djurpornografi. Alltså det var väldigt så här experimentellt, kan man väl kalla det kanske. Så jag skulle säga att pornografi, jag är inte någon stor porrkonsument nu, så jag liksom kanske har lite, jag kan nog inte bedöma det heller. Men jag menar, jag tycker att mycket av det som var på 70-talet är ju, känns ju ganska obehagligt med dagens ögon åtminstone. Sen finns det ju såklart väldigt mycket pornografi som är obehaglig nu också. Absolut.
Ansågs det accepterat eller jätteskämmigt att gå in på porrbio eller dylikt? Det är jättesvårt att veta, men det tror jag att en del tyckte. Alltså det fanns ju en slags idé om att på 60-talet, så här, nu skäms vi inte över sexualiteten längre, det är något naturligt. Alltså det fanns den typen av sexliberal liksom, ådra då, och att man ska liksom ta bort den här skammen kring sexualitet. Men jag tror att många tyckte att det var skamligt ändå, och liksom också berättelser om liksom att gå runt kvarteret tre varv och sen kanske slinka in när man inte någon såg en. Det kan ju ändå vara pinsamt att någon ser en slinka in på porrbion, vad vet jag. Och där tror jag också att det finns en liksom, åtminstone en könsmässig skillnad. Där det kan ha, tröskeln kan ha varit lite högre för kvinnor kanske. Just det. På 60-70-talet, hur liksom stor var porrbranschen i Sverige? Vet man hur många som försörjde sig på det? På 60-talet? Ja, 60-70. Ja, alltså jag har ju försökt räkna såklart, men det är ju svårt att säga hur många som försörjde sig på det, för då man kan liksom veta ungefär hur många förlag som fanns som gav ut pornografi. Men sen hur många som liksom bland de medverkande som faktiskt försörjde sig på det eller så, det är jättesvårt att veta. Så det är, och det är väldigt svårt, alltså när man tittar på en bransch som är, vill hålla sig undan och dessutom gör det 50 år senare, det är klart att det finns massor som jag inte kommer åt när jag försöker att studera det, så det går inte att säga helt, men det är klart att man kan ju säga att den svenska pornografins storhetstid är ju absolut över. För det liksom, svensk pornografi blev ju stor för att först för att den svenska lagstiftningen var ganska tandlös i vissa fall, och sen för att det var lagligt. Det är liksom, men inte i andra länder, men sen växer ju liksom den amerikanska porrbranschen fram och så där. Det, jag menar, och också i Storbritannien fanns det liksom mycket pornografi fastän det var förbjudet där ända till 2000. Så att det är klart att Sverige är en liten spelare på världsmarknaden ändå, liksom. Det finns ju inte jättemycket människor här. Liksom. Vi har en här som sitter med ett gymnasiearbete. Skriva om någonting mer samtida, och då är det OnlyFans som du inte har tittat på. Men personen undrar om vi har några tips på hur man kan ge en mer nyanserad blick med mycket historiska inslag. Ja, alltså, jag gjorde något tv-inslag där vi diskuterade OnlyFans. Jag är inte absolut ingen expert på just OnlyFans, men där liksom, det vi diskuterade då var ju liksom att det som har hänt med OnlyFans, där man liksom, där så här, marknadens aktörer liksom vill dra tillbaks sitt stöd och så här, det liknar ju ganska mycket den här typen av liksom marknadsreglering som har funnits tidigare. Så jag tror att man, det är både lite dumt och lite bra att kunna dra de här historiska parallellerna, för man får inte dra dem för långt, för mycket är ju annorlunda idag med den här liksom, den digitala pornografin kontra den fysiska, alltså när man har artefakter liksom, en porrtidning eller en film och så. Samtidigt så tycker jag mig åtminstone se ganska mycket samma fenomen, det vill säga att det finns den etablerade ekonomin och medieproduktionen, och så finns det den här liksom, det som betraktas som pornografi, och då drar sig de som vill ses som liksom, seriösa aktörer, de drar sig undan från det. Så det är ju ett sätt att liksom, och jag har tyckt att den där gränsen mellan det som betraktas som pornografi och det som är gränsfall, där kan man ju se också hur liksom, marknaden sätter gränser för vilka sexuella uttryck som accepteras. Mm. På gott och ont. Men då, handlar om lite samma sak. Vad hände med porrtidningarna när internet fick sitt genombrott? Kan man se att det förändrades? Alltså, ja, det kan man ju säga. Men det hade ju ändrats redan tidigare. Delvis. Men det är klart att videon och porrtidningar lever ju lite parallellt. Men det som jag inte har pratat så mycket om nu, det är ju de här herrtidningarna, FIB, Aktuellt och Lektyr till exempel. De börjar ju som herrtidningar och har annonser, liksom kommersiella annonser och så. Men sen glider de över och blir lite porrtidningar. Och så kommer det in andra
Leif Hagen som är en norrman som släpper en tidning i Sverige och sådär. Och jag menar, de blir ganska stora under en period, men sen kan man ju se att de försvinner. Och jag tror att det är klart att det är svårt att liksom särskilja vad som är exakt liksom, ja, men hur videon påverkar tidningarna och så hur sen liksom internet påverkar dem. Men det är klart att man kan, det finns inte så mycket kvar. Går du ut på stan och försöker köpa en porrtidning, lycka till. Alltså det finns inte så mycket att köpa på det sättet. Däremot så har ju en del nu vet jag inte vad jag ska säga. Men en del av de här tidningarna har ju liksom någon slags internettillvaro. Så man kan, de är plattformar på internet istället. Men då vet jag inte om de är tidningar längre. Om de en gång har varit tidningar och sen är en hemsida typ. Och kanske det finns en publikation någonstans men som är väldigt svår att få tag på. De flesta, liksom, det går inte att köpa. När jag var liten så kunde man ju köpa porrtidningar på kioskerna. Liksom. Det är ju, går inte att göra nu. Det kanske finns någon kiosk, men de är väldigt få i så fall. Det kostar för mycket i anseende att sälja det helt enkelt. I relation till hur mycket man får in för det. Skulle man kanske kunna resonera. Just det. När du har forskat på det här, vad har du haft för utmaningar när det kommer till att liksom hitta data? Alltså jag tycker egentligen att när jag började som doktorand 2005, så det är länge sedan. Då var det många som sa att ja, men det där kommer vara jättesvårt att hitta. Men jag har hittat jättemycket. Och dels så är det ju så att Kungliga biblioteket sparar alla porrtidningar. Sen finns det luckor där, men i alla fall. Och sen är det ju också så att eftersom det har varit förbjudet så har det ju funnits så mycket rättsfall. Så jag har ju kunnat titta jättemycket på det och där finns jättemycket information. Jag har nog liksom blivit förvånad över hur mycket det finns att skriva om. Men det är klart att det är, skriver du om Volvo så har Volvo ett arkiv som du kan gå till och du kan titta på årsredovisningar går att göra här också. Men jag menar, det är klart att det, till exempel försökte jag liksom mäta omsättning och liksom hitta sen lite mer väldigt fasta siffror på det här. Och då förstod man ju bara, men det här är ju liksom, många av de här förlagen är ju halvkriminella. De har ju liksom stoppat undan pengar. Alltså det går liksom inte, vi fick inget vettigt ut av det liksom. Så det är klart att en del sådana saker hade varit lättare att titta på någon annan bransch såklart. Vi hade en sista fråga här innan vi rundar av. Vi har fått in många frågor. Precis, vilka var förläggarkvinnorna och varför gav de sig in i branschen mer än i övriga förläggsbranscher? Det är svårt att säga, men jag har ändå tolkat det som att det här är liksom en småföretagarbransch och kvinnor är lite oftare engagerar sig mer där för att det är ett tuffare arbetsmarknad för kvinnor, lägre löner och så. Men sen vet det är ju, ibland vet man någonting om de här kvinnorna, oftast ganska lite. Och ibland är det så att i ett fall vet jag att det är ett par som gav ut först och sen var det dottern som tog över familjeföretaget, så kan det vara. I ett fall var det en kvinna som var så här aktiv nudist, hon gav ut någon nudisttidning som i och för sig kanske inte är en porrtidning men som finns med i vårt material och så. Så att det kan nog ha varit lite olika anledningar till att man har gjort det. Men jag ändå liksom resonerar det som, av det jag har kunnat se så är det liksom inte att ibland finns det någon slags föreställning om att kvinnor skulle göra snällare pornografi eller så. Och det är liksom inte, jag ser ingen större skillnad på det. De har gjort det som de har trott ska sälja och det har de trott ungefär, har varit ungefär samma som män har trott. Så att det är liksom, i den mån pornografi är hemskt så är det inte, i alla fall inte bara för att det är män som gör det, utan varför det är så är svårt att säga, men lite för att det säljer antagligen. Då rundar vi av där och tack igen Klara för att du hade möjlighet att ställa upp och berätta det här för oss. Är det någonting du vill lägga, liksom addera innan vi rundar av? Nej, det tror jag inte. Tack för att ni lyssnade allihopa och ja, jättekul. Jag kan också visa upp, för vi fick faktiskt den här skickad till oss idag. Och där har man möjlighet att köpa den i butik.
heter det? 8 oktober är officiellt releasedatum. Mm. Då får vi hålla utkik. Men tack till publiken, så roligt att så många var med. Vi var närmare nästan 200 personer i publiken. Så roligt. Och tack igen, Klara. Det är så märkligt när man ser så här på Zoom. Man vill ju skaka hand, men det går inte. Men vi hörs framöver. Och, det gör vi. Ta hand om er. Detsamma. Hej då. Ja.